Han börjar ju. Varför börjar han trampa på mig för? Nej. Lille Kurt ska inte lägga sig i. Varför måste han trampa på en Yoshi? Nej, det är inte Yoshi förresten. Det är Mega Mer. Nej, det är inte Mega Mer. Vem är det nu? Ja, just det, det är Diggalegg. Diggalegg. Super Diggalegg. Kommer bli trampad. Trampa på den här kompisen nu, Diggalegg. Det brukar du göra förut när jag gjorde. Men hur kunde den styra sig? Det blev bra för mig. Ja, hej då, du död. Hej då, din jävla döden. Nu är du död. Nu fick han ont i magen.